Kuksivered. Är du redan med redan sen börjat spela nu? Nej, men du får fan, jag vet inte, säg emot. Nej! Vad håller du på med? Han var hård. Åh, herre käften. Åh, fy helvete alltså. Vad hände? Okej, okay, nu ska jag fly från zombierna. Han satte på spelet. Ah! Det här är inte kul! Det här är inte kul! Nej! Fitta också! Helvete! Sluta! Nu dör jag. Jag lägger dörren. Jag tar. Bra jobbat, Jocke! Stark insats. Du tar 10 sekunder, började du garma sen.